Mystiken i adventsbyn, det fjärde ljusets hemlighet. Förberedelserna. I den lilla byn, där varje hus var täckt av ett tjockt lager snö, växte spänningen inför den fjärde advent. Barnen Elsa, Lukas, Mia och Oskar var ivriga att starta förberedelserna. De började med att dekorera torget med handgjorda snöflingor och lyktor som hängdes mellan husens takåsar, vilket skapade en glittrande tunnel av ljus. De lade även till små, färgglada pappersstjärnor som glittrade i vintersolen. Medan de arbetade, skapade barnen en imponerande samling snöskulpturer. Elsa byggde en ängel med utbredda vingar, Lukas en stjärna med så många uddar han kunde få plats med, Mia en snögubbe med en stor leende och Oskar en miniatyrmodell av byns kyrka. Byborna kom ut för att hjälpa till, och snart var torget fullt av människor som skrattade, sjöng och delade värmande drycker. De hade en känsla av att detta år skulle bli något alldeles speciellt och förväntningarna var höga. De kunde inte vänta med att börja sjunga den speciella sången som de hade upptäckt i det gamla brevet. Det förlorade brevet. När barnen byggde sin snökyrka upptäckte de något oväntat. Gömt i snön under kyrkans miniatyrtorn fann de ett gammalt, slitet brev. Brevet, skrivet av byns tidigare präst för många år sedan, talade om en gammal tradition, en speciell sång som sjöngs på den fjärde adventen för att sprida ljus och hopp. Barnen var fascinerade av denna upptäckt och bestämde sig för att återuppliva denna tradition, men de insåg att de inte visste vilken sång prästen hade refererat till. Det var som om brevet bar med sig en hemlighet från det förflutna och barnen kände sig som detektiver som måste lösa gåtan. De bestämde sig för att bege sig till byns gamla bibliotek för att försöka hitta mer information om sången och dess betydelse. Nyckeln till gåtan Med en beslutsam attityd begav sig barnen till byns gamla bibliotek. Det var en dammig och mystisk plats, full av gamla böcker och manuskript som hade legat orörda i åratal. De tillbringade timmar med att bläddra igenom de gullnade sidorna och leta efter något som kunde hjälpa dem att lösa gåtan. Till sist hittade de en bok som verkade vara mycket gammal. Den var täckt av damm och hade en sprucken rygg, men när de öppnade den såg de att den innehöll information om adventstraditioner från förr. De bläddrade febrilt genom boken och till deras glädje fann de en del av sången som prästen hade refererat till i sitt brev. Sången under stjärnorna När adventskvällen äntligen anlände var hela byn samlad på torget under en stjärnklar himmel. Barnen, med den återskapade delen av sången i händerna, började sjunga med klara röster. Först tvekade byborna, men snart började en efter en att ansluta sig. Det som började som en tyst som växte till en mäktig kör. Sången ekade genom de snötäckta gatorna och spred en känsla av värme och gemenskap. De kände att de var på rätt spår, men de visste att det fanns mer att upptäcka om den fjärde adventens hemlighet. Efter sången fortsatte de att utforska och leta efter ledtrådar som kunde leda dem närmare sanningen. Adventsljusets mirakel I slutet av sången tändes det fjärde adventsljuset av sig självt. Ett mjukt, gyllene ljus flödade ut och badade torget i ett magiskt sken. Byborna Överväldigade av den plötsliga förvandlingen, kände en djup känsla av gemenskap och glädje. Denna magiska kväll förenade dem, och de insåg att den verkliga kraften av advent inte låg i ljuset självt, utan i deras förenade hjärtan och röster. Detta fjärde ljus hade inte bara tänt deras torget, det hade tänt en ny ande inom dem alla. Det var som om adventsljuset bar med sig kraften att föra människor närmare varandra och låta dem upptäcka det verkliga värdet av gemenskap och kärlek. Adventsbyn var nu mer en plats än någonsin där människor delade sitt hjärta och skapade underverk tillsammans.